I nästa avsnitt av Arkitekt-Patte. Var är Patte då? Och nu är det liksom så att han har inte riktigt någon Fiilis. Jag är totalt värdelös här, sa jag ju. Om dagen är dålig så kan det vara att det inte blir bra. Jag var ju ringd åt henne och jag sa precis som det var att nu skulle det smaka. Han är ju nog som en stor unge liksom. Han var lite sugig här. Alla vet ju att konstnärerna kan vara lite. Och det som var dumt där var sen det att jag började skrika. Hårdare men mjukare inuti. Du är ju Lies viktiga. Ja, det känns mycket bättre nu. Patte kommer alltid förr eller senare. Vad kiva att hon var och sa på det där viset. Nu har jag Fiilis att börja fundera. Och nu har jag Fiilis. Missa inte Arkitekt-Patte på tisdagar 21.30. No morjens! No hör du, det var länge sen. Kiva att du ringer.